Jag är väldigt ledsen, men jag har absolut inte haft några osunda avsikter. Jag är fotograf och jag har specialiserat mig på anatomiska bilder på människokroppen och sånt. Mest barn? Mycket barn, ja. Unga människor. De är väldigt tacksamma som konstnärliga objekt. Oförstörda, om du förstår vad jag menar. Du tycker om att fotografera barn? Ja, de är väldigt naturliga. Och tycker de om att bli porträtterade. De tycker om att man, ska jag säga, att man ser dem. Att man ser hur fina de är. Att man våldför sig på dem. Förlåt? Avbildar dem och drömmer om hur man utnyttjar dem sexuellt. Inte alls. Jag är fotograf. Jag har aldrig rört ett barn. Känner du till ringen? Ringen? Ett stort antal av dina anatomiska bilder är gravt pornografiska och utnyttjas av 7 pedofiler i en hemlig ring på nätet. Hur hamnar bilderna där?